Yes, yes. Välkomna till just nu Sveriges mest laggigaste livesändning. Idag lyssnar det röst överallt. Idag kommer du hacka, idag kommer du hålla på som bara den. Men det får ni stå ut med. Idag är min hemliga gäst Tanja. Hon är där. Hej Tanja. Hej. Fast hon är på plats. Hon är på väg att gå, tror jag. Eller? Ja. Du ska gå snart. Så min hemliga gäst kommer inte vara min gäst länge till. Tråkigt. Men shit happens. Vem ska jag då ha på den där lilla kameran då? Hundkameran, nej just det, jag ska ta honom. Ja, hunden ska ju med. Mm. Spelar roll. Jag måste göra så här. Idag streamar jag ju på YouTube, på Streamy, på Twitch. Några fler ställen? Nej. Idag streamar jag bara här. Som sagt, Tanja ska gå. Lika bra det, för hennes upplösning var inte så jävla häftig ändå. Oj, kolla. Hennes mage där. Men jag har... jag har ju sökt på skjutningar för att det är faktiskt en till som har blivit skjuten i Borås. En yngling till som har blivit skjuten i Borås. Så många är vi uppe i? Så jag tänkte jag skulle kolla lite statistik och se hur många skjutningar vi är uppe i. Men sen skulle ju Tanja gå, så det blev ingenting. Jag ska ta på musiken här. Idag så var det här med skjutningar, men jag ska ta bort Tanja så länge. Är det Tanjas kamera, för hon ska inte vara här. Bort med det. Och sen ska jag byta dig, för du ska inte heller vara med. Så gör vi istället då, som jag är själv nu. Men om Tanja kommer tillbaka sen så får vi väl göra något annat. Jag har ingen koll på alla chattar, jag har bara en chatt framför mig. Och det är det glada gänget. Så jag kommer inte kunna svara på de andra chattarna idag. Vad spelar det för roll? Jag har fått frågor, folk har undrat ifall jag inte kan ha superchat. Så att alla kan läsa det som skrivs, men... Det har skrivit så många saker som är så konstiga, så att jag vet inte, om ni själva vill outa er på superchatten så kan jag ha en. Jag kan inte fida ut chatten rakt ut heller, eftersom det finns, folk har en tendens att vilja doxa. Eller de vill skriva saker, jag vet vart du bor. Eller vill avslöja saker på chatten. Så därför har vi tre olika chattar. Och den som är öppen för allmänheten är den på YouTube. Så där går det att skriva lite sådär. Vill ni ha tillgång till de andra chattarna så får ni kanske bli, vad heter det, givare. Eller något. Nu är jag ute och fokus eftersom jag kollar på Tanja här. Idag kommer det att lagga. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra för att det inte ska lagga. Men jag ser redan nu att den håller på där. Som, du får ingen egen kamera sen när du kommer tillbaka, för jag drog ut den. Är det okej? Okay? Tanja ska hämta en halv kattlåda. Så idag har vi ingen hund heller. Så då ska jag bära hela timmen själv. Och ingen hörlura heller, fan just det. Nu är helt hej lilla hunden. Vi skulle kolla på dödsskjutningar. Ja. Det vad fan. Just det, idag kommer musiken härifrån igen, från Free Background Music, från SoundCloud. Jag har inte fått en endaste copyright claim på låten jag spelade igår, så det betyder att något rätt gjorde vi i alla fall. Oj, nu lyser det rätt. Men jag antar att ni kan höra min röst fortfarande. Eller kanske borde jag... Jag vet inte, vi ska göra så här, tror jag. Det är ingen fara, vad hände? Kanske därför. Vad sa du? Nej, det är väl ingen fara.
Jag har... Det laggar jag som fan nu ändå. Det bara lyser rött. Du kan visa mina armar så länge. Jo, som sagt, det här var fortfarande en del av ett projekt. Inte del av ett projekt, vad fan heter det? Är det ett steg? Eller en paragraf? Vad heter det, Tanja? En del av någonting annat. Nu lägger jag foten och vi är tillbaka. Just det, vi släpper på dörren. Ja, det var därför det var konstigt från början. För nu är allting grönt igen. Och nu skriver någon att nu hackar det inte lika mycket. Ja, vad snällt att du skriver nu. Fuck face. Men ja, vi har fått, efter igår så var det många som tyckte att vi hade taskig upplösning. Men det var ändå vi kunde göra för att kunna få ut det vi ville få ut. Eftersom om det är flera som ringer på Skype till exempel så stryper det bandbredden på något konstigt sätt. Är du med i bajspåsar? Ta det lugnt. Gå försiktigt. Vill du ha en kamera med dig ut? Du vill inte sända live på Malmös gator? Nej, okej. Hej då. Jag har faktiskt letat efter webcams i Malmö. Men jag har inte hittat någon. Jag undrar varför. För de här är ju typ... De har liksom ingenting att lita på, de här. Vad fan ser vi här? Dessutom är det inte ens kamera, det är väl timelapse. Jag undrar hur långt vi har kommit i utvecklingen. Jag hoppades på att hitta en kamera som var... Nej, går inte att klistra in adressen på den här chatten så det går... Du får skicka privat på... Du får säga det igen. Om ni ska skicka någonting så får ni skicka det privat på DM på Twitter. Eller ni som har oss på Facebook så får ni väl skicka det här också. Eller det går inte att skicka här på chatten tyvärr. Vilket liksom inte... Det är så många som spammar. Av någon konstig anledning. Malmö centralstation. Funkar de här ens? Vi skulle prata om skjutningar, jag vet. Men jag tänkte om vi pratar om skjutningar samtidigt som en kamera framme så... Så har vi kanske... Inte tur, det är fan för jävla hemskt att säga så. Men vi kanske har en chans att... att se någon. Inte chans heller, usch. Vi kanske råkar se något hända. Fast vi skulle ju prata om skjutningar såklart. Hur många skjutningar i Sverige 2017? Vi ser skjutning. För 21 timmar, okej, 21 timmar sen. Men jag hörde att det var någon i Borås som hade precis dött. Det var för en timme sen. Mördare, så han måste ha dött. Så jag vet inte hur många vi är uppe i. Jag försökte kolla på Twitter innan. Men jag blev så jävla deprimerad när jag kollade på alla som skrev dumheter. Det är inte lätt att vara invandrare just i det här landet just nu faktiskt. Här i Malmö liksom funkar det okej, men det funkar inte så jävla bra i resten av landet. Bara att jag än kommer så ser folk ut sådär helt... Åh nej. En invandrare. För jag ser väl ut som en invandrare. Åh, vad tråkigt. Tanja gick. Det var ju min hemliga gäst idag igen. Och vi har till och med gjort en egen liten kamera till henne. Satt upp. Vad fan är det här för något? Hur många timmar mellan varje skjutning? Okej, timmar. Jag vill ha lite statistik, något färsk. Det brukar jag faktiskt vara folk som är snälla nog på Twitter och skriva så här många dött inom så här många timmar. Men jag har inte hittat något på ett tag. Så jag inte skulle kunna läsa mig fram till. Jag ser ingenting om det. Om Sverige är tryggare än någonsin fattar jag inte varför vi behöver instruktioner.
om vad göra vid en skjutning. Den här drevet som massa komiker hade ett tag där de skulle ut och förklara läget för oss. Det var väldigt få som tyckte att den var bra. Det var nog bara PR-människorna, själva artisterna och några få anhängare som plågade och irriterade alla sina vänner på Facebook till vansinne när de höll på och dela. Vad kostar det? Är det en påse chips, en cola, en Netflix på de här fan vad det nu var i fuckface? Det var inte så många. Nej, jag har ingenting emot varken Betnér eller Schiffert. Jag har inget emot någon egentligen. Jag tycker bara att det är tråkigt att det har blivit en trend att ni, inte ni, att de flesta vita ska hitta det där, nischa sig på att säga sanningen. Det blir bara värre för oss, för sådana som mig. Det är sant. Ju mer en komiker håller på och pratar för mig, desto svårare blir det för mig sen ute, eftersom folk förväntar sig att jag ska befinna mig i något sorts underläge. Att det ska vara synd om mig på något sätt. För är det inte synd om en invandrare, så liksom, då är det inget kul. Det är sant. True story. Och det som inte tror på mig får flytta utomlands och se. Det är mycket roligare att lära någon som inte kan språket, tillbringa timmar med den och prata om kulturen och saker och tillrättavisa, än vad det är att prata med en full integrerad människa. För det är väl som en ännu en i samma land, samma... Eller vad fan det nu är. Nej, idag lägger inte så mycket. Det känns okej. Just det. Ja, just det, jag har ju fått tillsäga att vi ska pusha för Skype mer. Men jag vet inte riktigt hur jag ska kunna pusha för Skype, för att... Vill folk inte ringa så vill de inte ringa. Och vi har fått problem för de där fem avsnitt vi var tvungna att lägga ner. För att ni ringde och sa att ni inte ville att det skulle ligga uppe. Så just nu ligger det bara en massa streams med mig. Det är bara att sitta och babbla rakt in i kameran en timme, vilket inte var meningen. Jag har fått tillsägelse att, men vad tråkigt då tills någon ringer. Men vad är det för mening med det? Vi skulle återgå till vår originalidé där jag skulle bara sitta och läsa sms, eller läsa och skriva Twitter. Men efter att ha blivit taget som troll av alla människor, som nästan alla som jag har pratat med, så känns det bara tråkigt. Just det, vi har glömt att kolla på min Twitter-account. Igår var vi på 10, idag ligger vi på 12, 2 plus. Det är så jävla konstigt, för att ibland kommer det följare och sen när de upptäcker att jag inte alls är någon, jag vet inte, någon vit kanske, eller något annat, något märkligt. Jag har fått brev. Inte brev, kan jag inte kalla det. Jag har fått meddelande om att jag inte borde visa det här helt öppet. Varför? Vem fan vet. Men jag var just det. Vi skulle kolla skjutningen. Jag var ute efter... Jag har, eftersom vi har börjat sända så här live istället varje kväll, Så jag har försvinner väldigt mycket av tiden vi hade innan till att göra annat, som research och förberedelse inför så mycket annat. Så att det blir lätt så att vi kommer att sitta så här och kolla upp det som är intressant och det som inte är intressant. Så ska jag hoppas att ha... Jag kommer hoppas med att ha någon gäst eller någon som ringer. För att jag vet inte vem jag skulle kunna ringa så här dags på en lördag. Just det, det är lördag natt. Visste ni att lördag natt ungefär så här dags, eller från ungefär 7, så är det sämsta tiden att sända på YouTube. I alla fall här. Vad vill jag säga med det? Jag vet inte. Idag kommer jag inte att sitta och babbla upp varenda låt som finns, eftersom det kommer vara samma playlist som background, fan heter den. Free background music har... Så
så det känns lite sådär meningslöst då. Det är bara till att gå in där. Soundcloud. Vad har vi? Heja ni. Heja, heja. Ny skjutning just nu. Man skjuter intensiv mördarjakt. Det är väl ingenting att heja om. Åh, jag blir så jävla irriterad. Meh. Det var ju även timme sen. Det är väl inget att heja om. Fan står att heja, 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 heja. Detta är helt sjukt. Ska det handla lite så. Okej. Fattar nu. Nej, vad fan håller jag på med? Jag blir distraherad. Sluta. Jag tappar lusten för att jag... För meningen var att allting som skulle skrivas och allting vi skulle göra skulle vara helt äkta. Typ, alla människor är inte helt normala. Jag har ju haft, det går inte att säga så, säger vissa, men jag har ju haft mina diagnoser. Och jag har ju turen att umgås med de bästa vännerna som finns, som accepterar mig som jag är. Och jag har turen att jobba på ställen som accepterar mig som jag är. Och då var ju... Tanken var ju att det skulle bli lite att Twitter och andra ställen där det finns så många förståsigpåare som uttrycker vad de känner och tycker och tänker och ska förklara läget för oss andra. Jag tror att det var ett ställe där liksom jag bland annat kunde uttrycka mig. Inte bara helt fritt, men som det passar liksom. Som... Jag vet inte. Det där kravet med att du ska, om du ska bli tagen på allvar, så måste du vara som alla andra. Om du ska bli omhändertagen, eller om du vill att någon ska ta hand om dig, så måste du vara i underläge. Det finns liksom inget... Jag vet inte vad jag säger, så fort den här jävla närbilden hamnar upp så blir jag konstig. Ja, det borde heta gnällpodden. Fyndigt. Just det, skjutningen. Just det, ja. Det är så tråkigt för att allting börjar med att den här Marcus Berggren som vi kurerar på sommar, heter det? På sommarprogrammet på P3, började dryga sig mot mig. Och han som ska vara en sån schysst, snäll kille och hålla på radio och förstå det. Jag kunde inte förstå att alla kan inte uttrycka sig på samma sätt. Alltså, jag kan inte det. Men jag har ju samma rätt att bli tagen på allvar som alla andra. Eller? Och sen, bara för att en uttrycker sig på ett sätt som inte det passar om till 100%, så är du troll och blir blockerad. Och det är ju liksom... Det är tvärtom. Än vad de står för när de är i sändning på radio på P3, världens hemskaste kanal för övrigt. Hur många timmar mellan varje skjutning? Hör ni timmar? Just det, det var den vi läste innan. Detta är läskigt. Jag bor i Järva och mellan skjutning och rån och våldtäkt, det syns aldrig polisen här. För 20 år sedan fanns fotpolis ofta här. Det är jobbigt. Men det måste väl sparas in på något. Jag vet inte. Det är så sällan. Alltså alla människor gnäller. Alla säger samma sak jämt och ständigt. Att ja, men resurser är poliser och vi har inga pengar. Och därför fick vi idén att vi hör ju så mycket på all gnäll, så vi vill börja höra på lösningar och se vad folk har för lösningar. Ja, och vi hoppades på att vi skulle kunna vara någon sorts ventil. För den som vill bara ringa och höra av sig, bara prata av sig om vad som helst, eller vad som är acceptabelt så att säga. För att det är så jävla mycket gnäll, vadå, heja heja. En ny skjutning. Alltså folk gör sig så jävla roliga över det här. Som är så fruktansvärt egentligen.
Skjutning i Borås också av alla ställen suck. Och det har varit den där knivattacken i Finland också som är fruktansvärd av en 18-åring som enligt finska polisen gav sig på kvinnor. Dödade 2, skadade 5, bara av 2 svenskar. Lastbilen som kördes i Spanien senast, de ser väl att det var en tonåring där med. Varför har det blivit, varför har vi börjat se tonåringar hålla på så här? Det är ingen som säger någonting. Någonstans, alla ska antingen vara sarkastiska, göra sig narr av folk som är oroliga, som Aftonbladets alla fucking, vad heter det, anställda gör. De gör sig roliga över folk som är oroliga. Att vara orolig här i Sverige har blivit synonymt med att vara helt dum i huvudet. Det är sant. Här i Malmö till exempel, jag vill inte liksom, jag har inte kunnat visa det, eller jag har inte kunnat filma det. Jag vill kunna filma det och visa det, hur folk efter sina antirasismgalor och öppna gränser galor precis här borta vid Norra Grängesbergsgatan springer hem mitt i natten för att man är livrädd att gå på den gatan eftersom det är Sveriges farligaste gata, Norra Grängesbergsgatan. Hur kan ni vara så rädda för det ni försöker bevara? Det är så jävla konstigt. Var inte rädda. Var inte rädda för någon. Visa inte rädsla. Om vi inte ska visa rädsla för galningar som kör med lastbilar rakt in i folkmassa eller spränger sig själva bland barn. Varför ska vi visa rädsla åt några stycken som bara hänger i ett hörn och skriker dumheter? Skrik tillbaka för helvete. Det gör ju vi. Varför ska vi låta någon skrika på oss? Det är inte rasistiskt att säga ifrån. Jag, om jag beter mig illa, jag som är brun, och någon säger till mig, bete dig inte illa, så är det ju ganska rövigt av mig att säga, eller tänker jag, åh, en rasist. Så sluta nu, vita människor, tro att det är rasism att säga ifrån. Det är det inte. Det är helt okej att säga ifrån. Det är helt okej att säga, sluta bete dig som en jävla idiot. Det är helt okej, det hänger inte på rasen. Det är sant. Men folk har dock en tendens att dra svenska ganska snabbt över samma kant. Call it what you want. Så där är det fegt. Nu tappar jag tråden bara för det. Nej, tappade tråden. Jo, jag tänkte säga att det finns, de är överallt, de här goda människorna som jag brukar tjafsa mot på Twitter bland annat. Sådana som är mot rasism på alla. Alltså, så jävla mycket så att det blir för jävla mycket helt enkelt. De är helt blinda. De måste hela tiden se mig som ett offer. Det är det som är problemet. En kämpande antirasist är beroende av att jag är i underläge. Och den där Jesuskomplexen med att jag är vit, jag kan inte känna rasism. Eller jag kan inte uppleva rasism. Och du är också vit, du kan inte uppleva rasism. Så säger de till varandra också. Och så står det någon brun fan bredvid och säger, vita jävla idioter. För att det blir så jävla konstigt. Det är väl ingen som håller med er. Det är bara vita människor och bruna människor som får betalt för att säga rätt saker inom vissa saker. Angående om rasism, som får betalt väl för. Eller som håller med när någon säger, ja men vita kan inte utsättas för rasism. För vita kan väl utsättas för rasism mycket, mycket som svarta, bruna, gula, röda, kritvita. För att kolonialt rasism. Alltså, vi kan ju inte säga att rasism är samma sak som under tiden då vi köpte och delade med slavar heller, väl? Och ska vi tala om slavar så är ju faktiskt den vita kvinnan den mest
vanligaste slaven i modern historia. Men det pratar jag väldigt sällan om. Och det är väl ingenting som jag kan prata med nu om heller. För att sådana här saker ska pratas med andra. Jag kan inte sitta här själv och babbla i en hel timme om sådana... Om det här. Ja, jag vet. Ja, jag har kommit över... Ja, förlåt. Jag har kommit från ämnet. Nej, jag har ingen offerskjorta på mig. Ja, det är samma t-shirt. Jag får mig 3 dagar. Varje skjutning är en beställning av nästa. Bryt kedjan, polisen Dicks. Kräv de resurserna. Aftonbladet följer. Vem fan är Stefan Rejet? Rassa på medis. Men de kunde väl åtminstone uttrycka sig hövligt. Hövliga rassa är inte mindre rassa än här ohövliga. Kanske än värre. Jaha, du vill att du ska... Förlåt. Det är en som skriver här att jag laggar när jag surfar eller skriver något. Att jag borde stänga av musiken. Men jag vill inte ha det helt tyst i bakgrunden heller. Jag kör ju utan mic, eller utan hörlurar. Det är samma visa som igår. Nej, igår hade jag fan hörlurar. Fast jag hade ingen ljudtekniker. Så var det. Idag hade jag lite ljudtekniker. Jag har ju ställt in allting idag. För att vi skulle ha haft en gäst i studion. Men nu har vi ingen. Just det, vad var vi? Det totala förfallet. Protestera inte, kryp ihop, acceptera det muslimska våldet. Svettig svensk askon IS islamiska Sverige. Så bör du agera vid en skjutning. Men måste vi, okej. Vi kan inte, vi registrerar inte religion här i Sverige väl? Vi för inte statistik. Väl, för vi statistik på religion? Eller religiösa? Statistik på religion. Wikipedia. Kör vi då igen. I Sverige har traditionella räknas som ett kristet land till land. Nu. Ja, fuck, min poäng var i alla fall att vi kan liksom inte ta för givet att alla människor som skjuter är muslimer. Det är också en sån grej. Det är små justeringar. Som den här, askon. Det totala förfallet. Protestera inte, kryp ihop, acceptera det muslimska våldet. Förstår inte du att det är lätt att folk blir triggade av det du skriver? Och blir ännu mer liksom så här. För att det har skapats någon sorts natur i det här landet att om vi inte kan debattera med dem så kan vi i alla fall driva dem till vansinne. Och det är så jävla konstigt att bara för att ni får slut på argument så ska ni irritera folk genom att spela extra dumma. Det är den kulturen som vi har skapat som blir som det blir, för att sen vill ingen göra sitt jobb för att ja, det irriterar dem till vansinne, de andra. För att nu sitter alla och jublar för att det sitter ett gäng anarkister och sitter strejkar för att få igenom ett förslag eller för att bryta en lag eller kalla det vad du vill. Det är anarkism. Det uppmuntras ju såklart till en viss del. Vi kommer in på det här. Jag har ingen aning. Det som är mitt största problem är att intressespannet håller sig inom max 2 minuter. Och sen tappar jag pratar om. Underbart. Just det. De här små sakerna. Det är små justeringar vi måste göra i alla fall. Som askon. Vi vet inte att det var att det är just muslimer. Alla som skjuter. Vi kan inte ta det för givet. Om det inte liksom. För att det kostar så lite att inte ta det för givet. För att vad ger det dig just nu? Att ta det för givet att det är just muslimer som skjuter. Att vi håller på. Att vi håller på att krypa ihop. Och acceptera muslimska våld. Det ger det väl ingenting. Vilka varnar du för? För vi vet ju alla att någonting står inte rätt till. Vi måste bara veta vad. Det är små uppoffringar. Som jag gör också mina små uppoffringar. För att göra världen till ett bättre ställe. Så vad fan gör vi? Just det, Kajsa kan vara på. Tänk dig att jag
inte läst om någon skjutning idag. Och där kom det igen. Igår vid 22-tiden tänkte jag, det hinner med en till före 24 Malmö. Men det som är problemet, det har blivit en sorts tävling. Varför har ni börjat tävla i hitta på, eller varför har ni börjat tävla om att förmedla nyheter som är fruktansvärda på ett sätt? Det är liksom, jag vill vara först med att skriva något roligt om hur många som skjuts. Vad är det för jävla kultur vi har skaffat oss? Det är helt sjukt. Nu kommer jag få... Nu kommer folk att börja skriva att jag överdriver igen. Nej, jag överdriver inte. När jag tycker att någonting är helt sjukt så är det helt sjukt. Jag fick väldigt mycket kritik för videon som vi kollade på från SID-demonstrationen också. När ungdomarna från ung nordisk front kom och kastade en bengal. För att jag hade inte sett det så innan, så jag blev helt chockad. Jag sa att det var helt sjukt. Så det var en och annan som reagerade och tyckte att jag överreagerade. Men det spelar väl ingen roll, det är ingen reaction-kanal ändå. Det är lätt att glömma att bakom rubrikerna är det någons barn som dör vid varje skjutning. Så ofattbart tragiskt. Ja. Den som fattar det här. I fjol var vi chockade vid en skjutning i veckan. Nu gäller 10 i veckan. Vad görs? Johansson Morgan. Emil Johansson Morgan. Justitie och inrikesminister. Oj, obildad. Studiestart letar lägenhet. Jag har sett folk bli kallade för rasister för de har retweetat färre saker än det här. Yesterday events in Turku are being investigated as an act of terrorism. I thank the Finnish authorities for their outstanding work. Om någon kommer ska föda barn vet jag inte hur de ska komma in om senaste efter skjutningsstormningen på akut. Men det här kom som en chock för halva jävla Sverige. För att det blev som det blev i Karolinska och nu... Ja. Vi har haft det så här i Malmö ganska länge. Minst 5-6 år har vi haft problem med att akuten i Malmö belägras av galningar som ska in och hälsa på och hota personal och kasta saker. Så att här i Malmö vet vi att det inte är okej att skada sig när någonting är hänt. Akuten i Malmö, jag ska se vad vi ser. Nu kommer jag lagga lite. Det är också en sån grej att oftast körs de i privatbilar till akuten och då kommer det fler bilar. Jag blir så jävla dålig på saker så fort vi ska sända. Akuten i Malmö stänger. Ja, 8 februari, så det var ganska ett tag sedan. För att det är ett åtgärd om att vi är taget nu för att det har gått så jävla långt och det är ingen som respekterar någonting här i det här lilla staden. Tycker väl många. Från och med... Just det, jag vill inte ta ner här så jag kan lika gärna den här stunden. Ser ni? Nej, fan, nu gör den. Nu lägger vi... Bye.
bara rött. Från och med den första mars, jag tror att min röst kommer höra, så jag läser väl upp det här då. Från och med den första mars låser akuten i Malmö dörren klockan 21.05, rapporterar lokala medier. En ordningsvakt kommer att släppa in patienter i väntrummet. Nära anhöriga får följa med. Hörs jag? Ja, jag laggar. Nu då? Ja, nu är jag bättre, tack. När det händer vissa saker kommer det folk hit som inte behöver vara här, säger Svante Nordmark, enhetschef på akuten i Sydsvenskan. Svante Nordmark ska vi söka på, han har säkert en hel del att säga om akuten. Och vad hemskt. Jag outar ingen. Det är offentliga uppgifter som vem som helst kan. 7 februari, det är den vi läser nu, va? Dagens medicin. Mars, akuten, låsta dörrar kritiseras av skyddsombud. Det är när Malmö fick panik och började låsa sina dörrar. Dörrar på akuten i Malmö är numera låst på natten mellan 20... Men vad fan är det här i söndag? Mars, februari, mars, aha, okej. Månaden efter. Malmö akutmottagning premierar för säkerhet 20 september. 2013, nej. Nej, där fick jag. Ah, just det. Jag ser inte fel. Jag fick inte allt. Den 22 mars 2016. Här är en sån. Ett exempel som hände förra året som vi kunde ha lärt oss en massa av, så hade folk sluppit problem nu, senaste problem. Ett mordförsök. Akuten tvingade stänga ett bråk urartade i Hemmorsdal under söndagskvällen av en knivskuren man, fick föras till sjukhus. Bråket fortsatte på akuten som... Typ det är ju sån här som vi måste uppmärksamma människor om att, hallå, vi är redan... Vi har liksom redan varit med om det här. Vi kunde ha gjort någonting åt det här för länge sedan. Vi ska bara hitta ett bra ställe att klistra in den här underbara informationen. Ja, jag vet, jag har hört att vi har en dålig vinkel. Jag vet inte hur vi ska vinkla. Jag vet att de flesta är vana vid att se sig så här. Men jag tycker det är jobbigt. Idag är inte lika gul som igår. Jag tycker det är asjobbigt. Samtidigt tycker jag det här också är asjobbigt. Åh, let han inte här. Men där satt hon. Det gör vi. Larm om storbråk. 50 personer som ska slåss. Polisen har fått in flera samtal med storbråk i Karlskoga på lördag. Vad är det för fel? Varför är det så jävla mycket folk som ska slåss? Jämt och ständigt. Vad fan heter det? Just det. Bråk. Men vi jobbar under dessa förhållanden. 1 augusti. Ett 20-tal personer. Vi stod på till sjukhus. 4 personer knivskurna. SVT. Rapport 4 personer knivskurna på sjukhus. Ja, men det var samma, va? Skjuter man dök upp på sjukhus efter bråk. Jag försöker prata tydligt. Skriver du en gång till så ska jag fan kicka ut det från chatten. Det är inte meningen. Oh, nej, jag har ingen pung i munnen. Vad fan, vad tar allting vägen? Som jag hittar som jag tänker jag ska prata om. Oj, jag har behållit mina 12 sist när jag sände live, för typ 2-3 dagar sedan när jag sände
så försvann typ 3 följare under sändningen. Och det är ju synd. Jag fattar inte varför de började följa från början. Vad är det som är annorlunda? Är det för att jag... Är det för att mitt ansikte syns? This face. En skjutning ska ha ägt rum i Nimes på ett tåg. Nimes, vad tänker du? Stor spridning de senaste timmarna. En person skjuten till döds i Limmared, Borås. Ja, men det är stor spridning de senaste nyheterna. Bokkalaset säger nej till... Katarina. Du trampade i fel vatten och så sjönk du väldigt snabbt. Tyvärr så är det här landet styrt av ett gäng jävla fascister som älskar att ha invandrare såna som mig. Fast i underläge. För att då kan de... Det är ungefär som den där spindeln och grodan. Ja. Spiders with pets. Inte ass pets, with pets skriver för fan. With pet frog. Nej. Här har vi dem. Spindlar små grodor som vänner för att... För att spindlarna, deras ägg är så... Så goda tycker jag andra djur. Men den här grodan ser till att äta upp dem. Så känns det att vara invandrare i Sverige. En integrerad invandrare. För att jag ser mig själv som ganska integrerad. Vad det nu kan betyda. Jag vet att det finns många antirasister där ute som cringear hjärnet. För att jag säger att jag är integrerad. Men vad fan ska jag gärna säga? Jag har inga yttringar, kulturyttringar från mitt hemland. Som jag måste utöva här. Som skulle stå i vägen för, inte stå i vägen, men som skulle kunna, alltså hela identitetsgrejen, min identitet. Jag är vad jag är, jag är ingen, egentligen ingen invandrare längre, jag är väl en men jag vet inte vad jag ska säga om det där. Ja, det blir en lektion i det, det var inte meningen. I alla fall, hur fan kom jag in på det här? Jag har ingen aning. Just det, jag skulle klistra in den här länken någonstans, men jag hittar ju ingenting. Också marsch. Anställda skakande nödrop inifrån akuten. Det har ju hållit på ett tag, stackars människor. Hade vi lyssnat på dem från början så hade vi kanske inte haft samma problem som vi har nu med sjukhus. Just det. Katarina postade en skärmdump från en Linda som en uttalad antirasist som inte gillade vad Katarina skrev, så hon tipsade Katarina om att kanske åka tillbaka till sitt hemland om hon inte passar här. Och det är så jävla typiskt. Eller som den där Expressen-journalisten som gick bananas. Det ska vi prata om någon gång. Men det ska vi göra sen när vi börjar få lite bättre... Jesus Christ. Bättre folk som hänger här. Som vill ta ett snack och prata om saker. För att än så länge innan vi börjar få igång... eller det ska ju finnas ett tag och få lite... Och växa i trovärdighet, så heter det. Sen har vi... Sen kommer vi ha temadagar. Där vi ska prata om olika saker. Just nu är det bara för att jag ska kunna lära mig det här tempot. Och lära er vårt tempo. Och lära oss allt det här som vi kör med så här. Vi pushar liksom inte så mycket. Och chatten som är offentlig är ganska tom just nu. Men den andra chatten är okej. Okay. Och som sagt, som jag sa från början. Vi kanske kommer ha en superchat i framtiden. Det beror på om folk skärper sig. För det är ingen mening. Och jag har ju lite plats.
här. Vänta, är myten här och här. Och sen längst bort där. För då för vi ska ha superchatten. Och sen ja, donationsknappen är på, men det är så svårt med det här med donationer. Folk gillar ju bättre att ge oss en klumpsumma varje månad, och sen gör vi olika livesändningar, eller så gör vi något vad fan gör vi nu? Delar och gillar senaste 3, fuck you. Sverige har tappat fotfästet, polisen handlingsförlamare. Det största skälet är att de vågar inte ta krafttag utan att kallas rasister. Grova brott på hög hos polisen efter vårdspiral. Varför kan inte bara någon... Vad är lösningen? Och varför är det så här? Jag varje dag så sitter jag här och öppnar upp mig inför vem som helst i hela jävla världen. För att jag vill hitta en lösning på alla. Jag vill i alla fall se de små sakerna. Jag nu pratar helt osammanhängande igen. Men jag vill. Eller vårdspiral. Varför skjuter du? Vilka lösningar? Jag vet. Jag avbryter mig själv genom att gå upp i falsett och göra små märkliga ljud. Hetska protester mot afghaner på medborgarplatsen. Och det är också det. Folk behöver inte vara rasister för att de har tröttnat på en viss grej. För det kan finnas... Alltså en kan vara där för att den gillar inte att lagen bryts. Det kan vara en sån enkel grej. För det är så jävla sorgligt att så fort någon har en åsikt om någonting så är det som att ett folk skriker troll när inte de förstår ens tankegångar, och två rasism, och de ska tala om för alla vad rasism är. För mig vad rasism är, jag har haft så många vita människor som talar om för mig vad rasism är. Och samtidigt så säger de att de själva inte kan bli utsatta för rasism. Och när jag säger att jag har tolkningsföreträdare, jag vet inte för fan vad rasism är, mer vad du vet. Så blir jag sura. Eller så blir jag kallad för edgy. Du är sådär lite udda, va? Du är sådär lite... Du gillar att provocera, va? Bara, nej. För vissa människor är det en ren provokation att jag inte pratar så här. Eller hur det nu förväntas att jag ska prata. För vissa människor... Nej, pallar inte gå in på mig. Jag har ingenting med offerskjort att göra. Sluta. Ingen till blåvitt. Varför har vi sökt? Nej, vi bara kollat. Varför är allt det här då? Personlig tjänste skjuten i ansiktet. Jag hade något gulligt jag vill visa här. Fan vad det är. Just det, vi ska gå på det här. Tack. Det spelar ingen roll att ni skriver här att det är en bra, rolig sändning när inte ni vågar ringa. Men tack ändå. Jag känner inte att det var världens bästa idag, eftersom Tanja var tvungen att gå typ 2 minuter in. Och vi hade massor att säga och göra idag. Eller det kanske inte har det, fan vet jag. Men det var ju hon som förstörde hela sändningen i början då. Det var inte mitt fel. Överge modeller med kallhyggen, ja. Just det, jag skulle sluta med munljud också, lovar jag sist. Hur kan alla de här engelska jättekonstiga tweets som har bara smyget sig in? Alliansen kan kasta in oss i 90-talskris. 50, och nu är det 50 personer, fan. Jag vet en som kommer bli jätteroad över att få läsa den här nyheten. För jag gillar att skriva och läsa så min hjärna funkar, och den är ganska spritt. Så därför skriver jag väldigt mycket, jag är ganska spritt.
Och jag gillar dog. Nu kommer Tanja hunden. Hej Tanja! Hej Tone! Hej hunden! Gick det bra? Ja, jag vägrade gå hem. Från därifrån? Ja. Vadå, gick han och la sig? Nej, han stod så här och fortfarande minst och tryck igår. Åh, vad jobbigt. Kan du inte stirra på mig med din elaka röst någon gång? Nej, vad fan tog jag vägen? Ja, som jag sa, jag var... Vad fan var jag? Jo, jag gillar att gå tillbaka. Jag kollar på... och vad heter det? Och följa upp gamla tweets. Tweets, heter det så? Ja, fan, jag har suttit här och sagt tweets. Tweets, jag kan inte säga som du. Tweets! Tweets! Jag hatar folk som sjunger med musiken när de pratar. Och så gör jag det. Vad fan. Nej. Jag trycker på fel knapp hela tiden. Detta är ju sjukt. Jo, som den här twittern, för att jag gillar att gå tillbaka, för att jag har svårt att glömma, jag vet inte. Det var en som hette här som skrev till Sveriges Radio: ni rapporterar om slagsmål på Karolinska igår. Ni hävdade att dylika händelser ej ökat i antal. Och därför, jag kommer av mig. Nej, inte riktigt fel. Hej hunden. Men jag har bara 8 minuter kvar. Idag har vi pratat om massa konstigt som vanligt. Vi har rantat om hur jobbigt det är med folk som ska vara antirasister. Att de kan liksom inte tänka sig att någon bara, oj, jag gillar inte att någon gör fel eller gör på ett visst sätt. Och därför ska jag demonstrera. Eller att de måste liksom lägga ras på allt. Ja. Förstår jag vad jag menar? Ja. Det är inte rasistiskt till exempel att gå fram till mig och säga, du kan lugna ner lite. Nej. Om du förstår vad jag menar? Ja. Det är inte rasistiskt alls. Att gå fram till någon som är brun, som uppför sig illa och säga... Du, det där är för fan sjukt att göra här inne. Eller hur? Kan du sluta? För din... Så ser om du syns. Det var konstigt, det heter du. Du sitter ju inte ens där. Gud vad konstigt. Jag sitter väl här. Vad är det då? Du är inte där sedan här ju. Men jag är ju här. Det är konstigt. Vi gör det här då. Vi gör så här, vänta. Är den på? Den har dött. Jag kan inte fatta. Hej, när nu är du här, Tone. Hej. Äntligen fick jag min gäst. Vi sitter och kollar på... Det kommer vara... Alltså, det har varit så jävla många... Slagsmål, Tanja. Häromdagen sen så skrev
Idag 40 personer i storbråk vid asylboende. Igår 40-tals personer bråkat med polisen utanför entrén på akutmottagningen. I förrgår enormt storbråk, 40 personer slogs på stan. Och här står det larm och storbråk, 50 personer som ska slåss. Det är för fan flera hundra på några få timmar. Vad är det för fel på folk? Vad är det för trend, Tanja? Polisen har fått in flera samtal om ett stort bråk i Karlskoga på lördagsspelen. Vi får många samtal, alltså... Vad är det för trend? Ni behöver inte skriva att det är bra, ni kan ju ringa för fan, vad sa du? Jo, men vadå? Hur kan så jävla många människor bara få för sig, nu ska vi slåss? Det vill säga, det kan ju vara... Det kan ju vara fotbollssupporter, de gillar väl att träffas och slåss. Ja, äntligen var vi två gäster här. Ja, vad roligt. Vi kan kolla, för att din upplösning är så där, det ser ut som att vi kollar på en tallrik med gröt. Eller hur? Det var roligt att se ut. Sätt dig hur du vill. Du är en sekt, nej du är inte en sekt potatis. Du är världens finaste sekt potatis. Ja just det, nu blir jag så där tyst igen. Fransk polis söker beväpnade personer. Alla poliser i hela världen söker beväpnade personer hela tiden. Glöm aldrig det. Har du är du beväpnad så kommer polisen och säger, nej fan, nu svävar jag iväg. En skjutning på tåg mot Paris. Tre män ska ha klivit ombord och öppnat eld. Det kanske är så här i framtiden, kommer vi sitta så här bara i varsin dator allihopa och prata med varandra så här och inte våga ta sig ut. För att när folk säger, visa ingen rädsla, vad menar de med det, Tanja? Finns det någon vettig? Går det att säga något? Vadå, visa ingen rädsla? Folk kan väl ändå vara rädda för att någon galning går på tåget och skjuter folk. Det är inte efter för rädsla. Var rasister menar du? Nej. Är det du vill? Du ska kasta ut folk från vår lägenhet? Tanja är rasist. Hon är vit. Hon är vit svensk rasist. Du är inte rasist, Tanja. Men jag sa precis innan att alla vita är automatiskt rasister. Nej, sa jag inte alls. Nej. Nej, Tanja är faktiskt den enda vita människor som jag har träffat som inte har försökt sälja mig. Och det är jag glad över. Alla andra försöker sälja en på ett sätt, ett annat sätt. Något ex tyckte att de plockade exotiska poäng med mig. Andra tror sig att de ska plocka något annat. Och nu ska vi tjuta på Tanja när hon kliar till håret. Alltså den här kameran har världens sämsta upplösning alltså. Jag tror det skulle bli... Åh, fan vad roligt, vi har sänt i en timme. Om 5 sekunder så... Ah, ja. Jag ska bara hitta en bra avslutningslåt. Yeah. Okej, tack för den här timmen. Det har varit underbart, det har varit roligt som vanligt. Jag hoppas verkligen att ni inte fick huvudvärk.
Vi är tillbaka imorgon 21.30 igen. Hoppas att vi lär oss av varandra ännu mer. Och snälla, var inga fega jävlar. Ni får ju ringa. Så ska vi försöka göra det tillsammans så bra vi kan. Och glöm inte att att hat är lika vackert som jag älskar. Peace out. Men nu högt jag ska upp.